Hej, du har kommit till Försäkringskassan. Vi ringer angående din ansökan om bostadsbidrag. Vi har tagit emot din ansökan, men vi behöver några kompletterande uppgifter innan vi kan fatta beslut. Det första vi saknar är en kopia av ditt hyreskontrakt. Det andra är en aktuell hyresavi som visar hur mycket du betalar i hyra varje månad. Vi behöver också veta om du bor ensam eller om du delar bostaden med någon annan vuxen person. Om du har barn som bor hos dig behöver du skriva hur många dagar i månaden barnen bor i bostaden. Du kan skicka in dokumenten via mina sidor på vår webbplats. Logga in med BankID och välj meddelanden. Där kan du ladda upp bilder eller pdf-filer. Om du inte kan använda BankID kan du skicka dokumenten med post. Adressen står i brevet som vi skickade till dig förra veckan. Det är viktigt att vi får uppgifterna senast den 15:e den här månaden. Om uppgifterna kommer in senare kan beslutet dröja. Du behöver inte ringa oss om du redan har skickat in dokumenten. Då kommer en handläggare att kontakta dig om något mer saknas. Om du har frågor kan du ringa kundservice på vardagar mellan klockan 10 och 14. Tack för att du lyssnade. Hej, det är Sara från personalavdelningen. Jag ringer för att prata med dig om schemat för nästa vecka. Vi har fått 2 sjukskrivningar på avdelningen och därför behöver vi göra några ändringar. Du skulle egentligen börja klockan 8 på måndag, men vi behöver att du börjar klockan 7 istället. Passet slutar fortfarande klockan 15, så arbetsdagen blir en timme längre än planerat. Den extra timmen registreras som övertid. På tisdag är ditt schema oförändrat. Du arbetar mellan klockan 13 och 21. På onsdag behöver du inte komma till jobbet. Du får ledigt den dagen eftersom du arbetar extra på måndag. På torsdag har vi personalmöte klockan 9 på morgonen. Mötet är obligatoriskt för alla som arbetar den dagen. Vi kommer att prata om nya rutiner, arbetsmiljö och hur vi ska dokumentera avvikelser. Efter mötet börjar du ditt vanliga arbetspass klockan 10. På fredag arbetar du kväll tillsammans med Ahmed och Lina. Kom ihåg att kontrollera medicinskåpet innan ni avslutar passet. Om schemat inte fungerar för dig måste du kontakta mig senast imorgon klockan 12. Du kan svara på det här meddelandet eller ringa direkt till personalavdelningen. Tack och ha en bra dag!
Hej, det här är ett meddelande från Komvux. Vi vill informera alla elever på kurs D om nästa veckas schema. På måndag har ni ingen vanlig lektion i klassrummet. Istället ska ni arbeta hemma med en skrivuppgift. Uppgiften handlar om att skriva ett formellt mejl till en myndighet. Ni ska börja med en hälsning, förklara ert ärende tydligt och avsluta mejlet på ett artigt sätt. Texten ska vara mellan 150 och 200 ord. Ni ska lämna in uppgiften på lärplattformen senast måndag kväll klockan 23:59. På tisdag har ni hörförståelse i sal B2. Kom i tid, eftersom dörren stängs när provet börjar. Ni får lyssna på varje text 2 gånger. Efter lyssningen ska ni svara på frågor med korta svar eller välja rätt alternativ. På onsdag arbetar ni med läsförståelse. Ta med penna, sudd och legitimation. På torsdag kommer studie- och yrkesvägledaren till klassen. Hon ska informera om fortsatta studier, praktik och olika yrkesutbildningar. På fredag har ni vanlig lektion mellan klockan 9 och 12. Efter lektionen finns möjlighet att ställa frågor till läraren. Om du är sjuk ska du sjukanmäla dig som vanligt före klockan 8 på morgonen. Tack och lycka till med studierna. Hej, det här är ett meddelande från ditt bostadsbolag. Vi vill informera om ett planerat arbete i fastigheten där du bor. Nästa torsdag kommer en tekniker att kontrollera ventilationen i alla lägenheter. Arbetet börjar klockan 8 på morgonen och beräknas vara klart före klockan 16. Teknikern behöver komma in i köket, badrummet och sovrummet. Därför ber vi dig att flytta möbler eller saker som står framför ventilationsluckorna. Du behöver inte vara hemma om du har lämnat nyckel till fastighetsskötaren. Om du vill vara hemma kan du välja en ungefärlig tid på vår webbplats. Det finns tider på förmiddagen och på eftermiddagen. Om tiden inte passar måste du kontakta kundservice senast måndag. Om tekniker inte kan komma in i lägenheten måste vi boka en ny tid. Då kan du behöva betala en extra avgift. Under arbetet kan det låta lite från ventilationen. Det är normalt och betyder inte att något är fel. Efter kontrollen får du ett meddelande om allt är godkänt eller om något behöver åtgärdas. Kom också ihåg att husdjur inte får vara lösa i lägenheten när tekniker kommer in. Om du har katt eller hund ska du stänga in djuret i ett rum där teknikern inte behöver arbeta. Har du frågor kan du kontakta kundservice på telefon eller via mina sidor. Tack för din hjälp!